Samossa på er alla människobarnen. Idag så har vi kommit till kapitlet XL. Och jag måste erkänna att jag inte är riktigt säker på vad L betyder. Förra kapitlet det var XXX 39. XXX och 1 och X. Det är alltså 39. Då ska det här vara, ja då L betyder 5. På romerska då man skriver siffror, och 50 har x före sig, och 50 minus 10 är 40, så det här är kapitel 40 faktiskt. En dag i Hälsingland, nu har man kommit till Norrland. Ett stort grönt blad heter avsnittet, torsdagen den 16 juni, och det har blivit sommar. Och nästa dag for pojken fram över Hälsingland. Det låg under honom med nya ljusgröna skott på barrträden. Nytt björklöv i hagarna, ny grönska på ängarna och nyutkommen säd på åkrarna. Det var ett höglänt och bergigt land, men mitt igenom det drog en vid och ljus dalgång, och från denna utbredde sig åt ömse sidor andra dalgångar. Somliga trånga och korta, några breda och långa. Det här landet får jag visst likna vid ett blad, tänkte pojken. För grönt är det som ett blad, och dalgångarna förgrenar sig över det ungefär på samma sätt som ådrorna förgrenar sig över en bladskiva. Från den stora huvuddalen utgick först två väldiga grendalar, en åt öster och en åt väster. Sedan sände den bara ut smådalar tills den kom rätt långt mot norr. Där sträckte den åter ut två starka armar. Eftersom detta fortgick den ännu en gång god bit rätt framåt, men så smalade den av och försvann i obygd. Mitt i den stora dalgången flöd en bred, präktig älv, som mångenstädes vidgade ut sig till sjöar. Närmast älven låg ängar som var tätt besatta med små grå lador. Utanför ängarna vidtog åkrarna, och vid dalens gräns där skogen började stod gårdarna. De var stora och välbyggda och följde den ena efter den andra i nästan oavbruten rad. Kyrkorna höjde sig nere vid älvstranden, och omkring dem samlades gårdarna till stora byar. Likaså trängde husen ihop sig kring järnvägsstationerna och sågverken som låg här och där vid sjöar och älva, och var lätt igenkännliga på brädstaplarna som var upplagda omkring dem. Grendalarna var på samma sätt som Mittdalen fyllda av sjöar, åkrar, byar och gårdar. De smög ljusa och leende in mellan de mörka bergen tills de så småningom trängdes samman av dessa och blev så smala att de inte kunde rymma mer än en liten bäck. På höglandet mellan dalarna höll barrskogen till. Den hade inte jämn mark att växa på, utan en mängd berg låg kringvräkta där uppe. Men skogen täckte allt sammans som en luden fäll, utbredd över en knotig kropp. Det här var grant land att skåda ner på. Pojken fick också se rätt mycket av det, därför att örnen försökte leta reda på den gamla spelmannen Clement Larsson och for från dalgång till dalgång och spejade efter honom. När ledet styckte framåt morgonen blev det liv och rörelse vid gårdarna. Dörrarna till fähusen, som i det här landskapet var stora, högtimrade och hade skorsten och höga breda fönster, slogs upp på vid gavel och korna släpptes ut. Dessa var vackra och ljusa, småväxta och smidiga, säkra på foten och så muntra att de gjorde de lustigaste språng. Kalvarna och fåren kom också ut, och det var inte svårt att se att de var i sitt bästa lynne. För varje ögonblick blev det livligare på gårdsplanerna.
Ett par unga flickor med ränslar på ryggen gick omkring bland boskapen. En pojke med ett långt spö i handen höll fåren samlade. En liten hund for omkring bland korna och skällde på dem som ville stångas. Husbonden spände en häst för en kärra och lastade denna med smörbyttor, ostformar och allehanda matvar. Människorna skrattade och trallade. Både de och djuren var muntra, som om de väntade sig en riktig glädjedag. En stund efteråt var alla dessa på väg uppåt skogen. En av flickorna gick i spetsen och lockade boskapen med vackert klingande rop. Efter henne följde kreaturen i en lång rad. Vallgossen och vallhunden löpte hit och dit för att se efter att inte ett djur vek av från rätta kosan. Sist av alla kom bonden och hans dräng. De gick vid sidan av kärran för att hindra den från att välta. För vägen som de följde var bara en smal och stenig skogsstig. Antingen måtte alla bönder i Hälsingland ha försked att sända sin boskap uppåt skogarna på en och samma dag. Eller också bara följde sig så det året. Men nog såg pojken de glada tågen av människor och boskap vandra ut från varenda dal och varenda gård, rycka in i den röda skogen och fylla den med liv. Från de mörka skogsdjupen hörde han hela dagen valljäntornas låtar och koskällornas pinglande. De flesta hade långa och svåra vägar att färdas och pojken såg hur de med stort besvär tågade över sanka mossar och hur de måste göra omvägar för att kringgå vindfällen och hur det många gång hände att kärrorna stötte mot stenar och välte med allt som fanns i dem. Men folket mötte alla svårigheter med klingande skratt och lustigt humör. Fram på eftermiddagen nådde de vandrande röjda platser i skogen där ett lågt fähus och ett par små gråa stugor var resa. När korna kom in på gården mellan stugorna råmade de muntert som om de kände igen sig och började genast beta av det gröna saftiga gräset. Människorna bar under skämt och glam vatten och ved och allt som hade fraktats på kärran in i den största stugan. Snart trängde rök ut ur skorstenen. Och så slog sig färbogäntarna, vallgossen och de vuxna kararna ner kring en flat häll ute i det fria och började att spisa, att äta. Gorgo, örnen, trodde säkerligen att han skulle finna Clement Larsson bland dessa som drog uppåt skogen. Så snart han såg ett färbotåg sänkte han sig ner och granskade det med sina skarpa blickar. Men timme efter timme gick utan att han fann honom. Efter mycket kringsvävande kom örnen mot kvällen till en bergig och ödslig trakt som låg öster om den stora huvuddalen. Åter såg han en färbovall under sig. Folk och boskap hade redan kommit dit. Kararna stod och högg ved och färbojämtorna mjölkade korna. Se dit, sa Gorko. Där tror jag att vi har honom. Han sänkte sig och till sin stora förvåning såg då pojken att örnen hade rätt. Där stod verkligen den lille Clement Larsson och högg ved på färbovallen. Gorgo slog ner i den täta skogen ett stycke från husen. Nu har jag uppfyllt det som jag har åtagit mig, sa han och gjorde ett stolt kast med huvudet. Du får nu försöka att komma till tals med karn. Jag ska sätta mig där uppe i den täta talltoppen och vänta på. Djurens nyårsnatt. På färbovallen var arbetet slut och kvällsvaren var äten, men folket satt uppe och språkade. Det var länge sedan de hade varit i skogen en sommarnatt och det föreföll som de inte hade råd att lägga sig att sova. Full dager var det och färbojäntorna sysslade ivrigt med sina handarbeten. Men emellanåt lyfte de huvudet, såg inåt skogen och log för sig själva. Ja, nu är vi här igen, sa de, och bygden sjönk bort ur deras sinnen med all sin oro och skogen. Och skogen omslöt dem med sin tysta frid.
När de hemma vid gården tänkte på att de skulle gå ensamma i skogen hela sommaren kunde de knappt förstå hur de skulle härda ut med detta. Men så snart de var framme vid fäbodarna kände de att här hade de ändå sin bästa tid. Från ett par fäbodar som låg i närheten hade unga flickor och karar kommit för att hälsa på. Så att det var rätt mycket folk som hade slagit sig ner i gräset framför stugorna. Men något samtal ville inte komma igång. Kararna skulle vända upp och ner till hemmet nästa dag och fäbodjäntorna gav dem små uppdrag och bad dem föra hälsningar neråt bygden. Det var ungefär allt som sades. Då såg den äldsta av jäntorna upp från arbetet och sa helt muntert: vi borde inte behöva ha det så tyst på fäbodvallen ikväll, för vi har med oss två som brukar tycka om att berätta. Den ena är Clement Larsson som sitter här bredvid mig och den andra är Bernhard från Sunnansjö som står där borta och tittar upp på Blackåsen. Nu tycker jag att vi borde be dem tala om varsin historia för oss och jag lovar att det är den som roar oss mest ska jag ge den här halsduken som jag håller på att sticka. Detta förslag vann stort bifall. De två som skulle tävla gjorde förstås några invändningar men gav snart med sig. Clement bad att Bernhard skulle börja och det hade denne ingenting emot. Han kände inte mycket till Clement Larsson men han förmodade att denne skulle komma med någon gammal historia om gastar och troll och som han visste att folk gärna lyssnade till sådant. Ansåg han det klokast att välja något av samma slag. För flera hundra år sedan, sa han, hände det att en prost här i Delsbo var ute och red en nyårsnatt mitt i täta skogen. Han satt i häst, klädd i päls och skinnluva, och på sadelknappen hade han en väska där han förvarade nattvardskärlen, handboken och prästkappan. Han hade varit kallad i sockenbud långt bort i skogsbygden och han hade suttit och talat vid en sjuke tills det hade blivit den sena kvällen. Nu äntligen var han på hemvägen men han trodde inte att han skulle hinna fram till prostgården förrän långt efter midnatt. När han nu måste färdas omkring på hästryggen och inte fick ligga still i sin säng var han glad att det inte var någon svår natt att vara ute i. Det var blidväder med stilla luft och mulen himmel. Fullmånen vandrade stor och rund bakom molnen och gav ljus, fast den inte själv syntes. Och inte den smulan månsken hade varit så skulle han ha haft svårt att skilja stig från mark. För det var barvinter och allting hade samma brungråa färg. Den här natten red prosten en häst som han satte stort värde på. Den var stark och uthållig och nära nog så klok som en människa. Bland annat förstod den sig på att hitta hem från vilket ställe i socknen som helst. Det hade prosten märkt flera gånger och han litade så säkert på detta att han aldrig brydde sig om att tänka på vägen när han red den hästen. Sålunda kom han nu också ridande mitt i den gråa natten och villande skogen med tyglarna hängande lösa och tankarna långt borta. Prosten satt och tänkte på den predikan han skulle hålla nästa dag och på mycket annat dessutom. Och det dröjde en bra stund innan det föll honom in att ta reda på hur långt han hade hunnit på hemvägen. När han till sist såg upp och märkte att skogen stod lika tät omkring honom som vid resans början, blev han ganska förvånad. Han hade nu ridit så länge att han borde ha kommit till den odlade delen av socknen. Det var på samma sätt i Delsbo då som nu. Kyrkan och prostgården och alla stora gårdar och byar låg norrut i socknen omkring Dellen och söderut fanns det bara skogar och berg. När prosten såg att han ännu befann sig i obygden visste han alltså att han var kvar i södra delen av socknen och att han måste färdas mot norr för att komma hem. Men detta var just vad han tyckte att han inte gjorde.
Han hade varken måne eller stjärnor att rätta sig efter. Men han var en av dem som har väderstrecken i huvudet, och han hade en bestämd känsla av att han red mot söder. Eller kanske mot öster. Det var hans mening att vända hästen genast, men så hejdade han sig. Hästen hade aldrig gått vilse förut, och det gjorde den nog inte nu heller. Det var troligare att det var han själv som misstog sig. Han hade varit långt borta med sina tankar och inte följt med vägen. Och så lät han hästen fortsätta i den gamla riktningen och försjönk på nytt i sina funderingar. Men strax därpå så slog en stor gren till honom så häftigt att den höll på att sopa honom från hästryggen. Då förstod han att han måste ha tagit reda på vart han hade kommit. Han såg mot marken och märkte att han färdades på mjuk mossa där det inte fanns någon upptrampad stig. Hästen gick på ganska raskt i alla fall och visade ingen tvekan. Men alldeles som nyss förut kände sig prosten övertygad att den gick åt orätt håll. Den här gången dröjde han inte med att gripa in. Han fattade tyglarna, tvang hästen att vända och lyckades också att föra den tillbaka till stigen. Men knappast var den där förrän den gjorde en omväg och på nytt begav sig rakt inåt skogen. Prosten var så vis om att den gick orätt som den gärna var möjligt. Men när hästen var så envis tänkte han att den möjligen ville söka sig fram till en bättre väg, och så lät han den fortsätta. Hästen redde sig väl fastän den inte hade någon stig att följa. Som en bergklint i vägen klättrade den upp för den lika vig som en get. Och när det sedan bar utför satte den fötterna samman och kanade ut för de branta hällarna. Måtte han bara hitta tillbaks hem före kyrkdags, tänkte prosten. Jag undrar vad för min dels på folket skulle hålla om jag inte kom i tid till kyrkan. Han fick inte längre grubbla över detta, för han kom helt hastigt fram till en plats som han kände igen. Det var en liten mörk tjärn där han hade legat på fiske förra sommaren. Nu såg han att det stod just så till som han hade fruktat. Han var djupt inne i skogstrakten och hästen strävade mot sydost. Den tycktes riktigt ha föresatt sig att bära honom så långt bort från kyrka och prästgård som möjligt. Prosten sprang med all hast ur sadeln. Han kunde inte på detta sätt låta hästen föra honom bort i obygd. Han måste hem, och eftersom hästen envisades att gå åt orätt håll beslöt han sig för att vandra till fots och leda den tills det kom in på kända vägar. Han lindade tyglarna om armen och började vandringen. Det var inte någon lätt sak att gå genom skogen klädd i tung päls, men prosten var en stark och härdad man och inte rädd för någon ansträngning. Hästen vållade honom emellertid nya bekymmer. Den ville inte följa honom utan satte hovarna i marken och spjärnade emot. Då blev prosten ont till sist. Han brukade aldrig slå den här hästen, och det tyckte han sig inte vilja göra nu heller. Istället kastade han tyglarna och gick ifrån den. Vi får väl skiljas åt här eftersom du vill gå din egen väg, sa han. Han hade knappt gått ett par steg förrän hästen kom efter honom, fattade ett försiktigt grepp i hans rockärm och försökte hejda honom. Prosten vände sig då om och såg hästen in i ögonen, liksom för att utforska varför den betedde sig så underligt. Efteråt kunde prosten inte riktigt förstå hur detta hade varit möjligt. Men säkert är det att så mörkt det var såg han hästens ansikte alldeles tydligt och kunde läsa i det som om det hade varit en människas. Han förstod att hästen befann sig i den fruktansvärdaste oro och ängslan. Den riktade en blick på honom som var både bedjande och förebrående. Jag har tjänat dig och gjort din vilja dag efter natt, tycktes han säga. Skulle du inte kunna följa mig i denna enda natt? Prosten blev rörd över den bön som han läste i djurets ögon. Det var klart att hästen behövde hans hjälp på ett och annat sätt den här natten.
Och som han var en karakar beslöt han genast att han skulle följa den. Utan vidare dröjsmål ledde han den fram till en sten för att kunna stiga upp i sadeln. Gå på du, sa han, inte ska jag överge dig eftersom du vill ha mig med. Ingen ska säga om prosten i Delsbo att han nekat att följa någon som är i nöd. Efter detta lät han hästen gå som den ville och tänkte bara på att hålla sig kvar i sadeln. Det blev en farlig och besvärlig färd och uppåt bar det nästan hela tiden. Skogen stod så tät omkring honom att han inte kunde se två steg framför sig. Men det förekom honom att han, som om de färdades uppåt på ett högt berg. Hästen krånglade sig upp för vådliga branter. Och om det inte hade varit prosten själv som hade styrt skulle han aldrig ha tänkt på att föra fram en häst genom en sån mark. Du ämnar väl aldrig ge dig upp på Blackåsen heller, sa prosten och skrattade lite på samma gång. För han visste att Blackåsen var ett av de högsta bergen i Hälsingland. Mitt under ritten började prosten märka att han och hästen inte var de enda som färdades ute den natten. Han hörde hur stenar rullade undan och hur grenar bröts. Det lät som när stora djur banar sig iväg genom skogen. Han visste att det fanns gott om vargar där i trakten och han undrade om hästen ville föra honom till en kamp mot vilddjuren. Uppåt, uppåt var det och ju högre de kom desto glesare blev skogen. Äntligen red de framåt, en nästan kal bergsrygg där prosten kunde se sig omkring åt alla håll. Han såg ut över omätliga sträckor av land som gick upp och ner i klackar och klintar och överallt låg täckt av dystra skogar. Så mörkt som det var hade han svårt att finna någon reda i detta, men snart fick han klart för sig var han befann sig. Jo, men är det Blackåsen som jag har ridit upp på, tänkte han. Det kan inte vara något annat berg. Där i väster ser jag Järvsöklack. Och i öster blänker havet omkring Agön. Upp i norr ser jag också något som skiner. Det är Odellen. Och här i djupet under mig ser jag den vita röken från Nianforsen. Ja, och det är Blackåsen som jag har kommit upp på. Det var också ett äventyr. När de var uppe på högsta toppen av berget stannade hästen bakom en yvig gran som om den ville hålla sig dold där. Prosten böjde sig fram och förde undan grenarna så att han fick fri utsikt. Bergets kala gässa låg framför honom, men det var inte tomt och öde där som han hade väntat. Mitt på den öppna platsen låg ett stort klippblock och runt om detta var många vilda djur församlade. Det såg ut, tyckte prosten, som om de var ditkomna för att hålla något slags ting. Närmast in till den stora stenen såg prosten björnarna som var så tungt och fast byggda att de liknade pälsklädda klipplock. De hade lagt sig ner och blinkade otåligt med de små ögonen. Det märktes att de hade stigit upp ur vintersömnen för att gå till tings och att de hade svårt att hålla sig vakna. Bakom dem satt några hundra vargar i täta led. De var inte sömniga utan mer livliga mitt i vintermörkret än någonsin om sommaren. De satt på bakbenen som hundar, piskade marken med svansarna och flämtade häftigt med tungan hängande långt ut ur gapet. Bakom vargarna smög lodjuren omkring styrbenta och klumpiga, likt stora vanskapade kattor. De tycktes sky att visa sig för de andra djuren och fräste då någon kom dem nära. Ledet bakom lodjuren intogs av järvarna som hade hundansikt och björnpäls. De trivdes inte på marken utan trampade otåligt med sina breda fötter och längtade att få komma upp i träden. Och bakom dessa, över hela platsen, ända bort i skogsbrynet, tumlade rävarna, vässlorna, mårdarna, som alla var små och synnerligen skönt skapade, men hade en än mera vild och blodtörstig uppsyn än de större djuren. Allt detta såg prosten mycket väl därför att hela platsen var upplyst. På den höga stenen i mitten stod nämligen skogsrået
och höll i handen ett tallvedsbloss som brann med hög och röd låga. Rået var högt som det högsta träd i skogen, hade en granriskappa och grankottshår. Den stod alldeles stilla med ansiktet vänd mot skogen. Det spejade och lyssnade. Fastän prosten såg alltihop fullkomligt tydligt var han så förvånad att han liksom ville strida emot och inte tro sina egna ögons vittnesbörd. Det är ju alldeles omöjligt det här, tänkte han. Jag har ridit omkring för länge i skogsmörkret. Det är en inbildning som har fått makt med mig. Men i alla fall gav han med största iver akt på allting och han undrade vad han skulle få se och vad som skulle komma att hända. Han behövde inte vänta länge förrän nerifrån skogen ljöd en liten pinglande skälla. Och strax därpå hörde han buller av steg och en bristande grenar såsom när en mängd djur bryter fram genom vildmarken. Det var en stor skara husdjur som kom upp på berget. De tågade fram ur skogen i sån ordning som om de hade varit på väg till fäboden. Först gick skällkon, sedan tjuren, så de andra korna och därefter ungkreatur och kalve. Fåren följde dem i en tät skock, så kom getterna och sist ett par hästar och föl. Vallhunden gick vid sidan av jorden, men varken vallgoss eller vallpiga ledsagade dem. Prosten tyckte att det var hjärtskärande att se tamdjuren komma tågande rätt mot rovdjuren. Han skulle ha velat ställa sig i vägen för dem och skrika åt dem att stanna, men han förstod nog att det inte var i någon människas makt att hejda boskapens vandring denna natt och han höll sig stilla. Det var lätt att se att tamdjuren plågades inför det som de hade att gå till mötes. De såg eländiga och ängsliga ut. Om det så var skällkon så skred hon framåt med hängande huvud och modlösa steg. Getterna hade inte lust varken att leka eller stångas. Hästarna försökte att hålla sig käcka, men hela deras kropp riste av skräck. Allra ömpligast såg vallhunden ut. Den höll svansen mellan benen och nästan kröp ut efter marken. Skällkon ledde tåget ända fram till skogsrået som stod på stenen vid bergets topp. Den gick runt omkring stenen och vände så tillbaka mot skogen utan att något av vilddjuren rörde dem. Och på samma sätt vandrade all boskap oantastad förbi vilddjuren. Medan kreaturen drog förbi såg prosten att skogsrået sänkte sin tallvedsfackla över en och annan av dem och vände den neråt. För var gång detta skedde bröt rovdjuren ut i ett högt och glatt rytande, framförallt om det var över en ko eller någon annat stort kreatur som facklan sänktes. Men det kreatur som såg facklan vändas över sig skrek till högt och gällt som om det skulle ha fått ett kniv i köttet och hela den flock som den tillhörde bröt också ut i klagan. Nu började prosten förstå vad det var han såg. Han hade allt hört talas förut om detta, att djuren i Delsbo samlades på Blackåsen var nyårsnatt för att skogsrået skulle utmärka vilka tamdjur som under nästa år skulle falla i rovdjurens våld. Han kände en stor ömkan med de arma kreaturen som var under vilddjursvälde, fast de väl inte borde ha någon annan herre än människan. Knappast hade den första flocken dragit bort förrän det återigen hördes skällklang nerifrån skogen och boskapen från en annan gård kom tågande upp på bergstoppen. Den gick i samma ordning som den föregående och vandrade fram till skogsrået som stod där strängt och allvarligt och märkte ut djur efter djur för döden. Och efter denna flock kom skara på skara utan avbrott. Somliga flockar var så små att de bestod bara av en enda ko och några får. Andra utgjordes blott av ett par getter. Det var tydligt att dessa kom från små torftiga hem. Men fram till skogsrået måste de och varken det ena eller de andra blev skonade. Prosten tänkte på dels på bönderna som hade så mycket kärlek för sina husdjur. Visste de bara om detta så skulle de väl inte låta det fortgå så här, tänkte han. Det
De skulle väl våga sitt eget liv hellre än att låta sin boskap vandra fram mellan björnar och vargar och få sin dom av skogsrået. Den sista flocken som trädde fram var prästgårdsboskapen. Prosten kände igen Skällkons klocka redan på långt håll, och det måste också hästen ha gjort. Den började skälva i alla leder och betäcktes av svett. Jaså, nu är det din tur att gå förbi skogsrået och få din dom, sa prosten till hästen. Men var inte rädd du, för jag förstår nog varför du har fört mig hit och jag ska inte överge dig. Den präktiga prästgårdsboskapen kom i ett långt tåg fram ur skogen och gick mot skogsrået och vilddjuren. Den sista i raden var hästen som hade fört sin husbonde upp på Blackåsen. Prosten hade inte stigit ur sadeln utan satt kvar där och lät djuret bära honom fram mot skogsrået. Han hade varken bössa eller kniv till sitt försvar, men han hade tagit fram handboken och satt med den tryckt mot sitt bröst när han nu gav sig kamp med styggelsen. Till en början var det som om ingen skulle ha märkt honom. Prästgårdsboskapen gick förbi skogsrået på samma sätt som de andra hoparna. Skogsrået sänkte inte tallvedsfacklan över något av djuren. Först när den kloka hästen kom gjorde det en rörelse för att utmärka den för döden. Men i detsamma sträckte prosten upp handboken och fackelskenet föll på korset på bokskärmen. Skogsrået gav till ett högt och gällt skrik. Blåset föll ur dess hand och ner på marken. Lågan slocknade genast. Och i den plötsliga övergången från ljus till mörker kunde prosten ingenting se. Ingenting hörde han heller. Omkring honom rådde samma djupa tystnad som det brukar vara om vintern i vildmarken. Då delade sig hastigt de tunga molnen som täckte himlen, och genom rännan trädde fullmånen fram och kastade ljus ner till marken. Och nu såg prosten att han och hästen stod ensamma på Blackåsens topp. Inte ett enda av de många vilddjuren fanns kvar där. Marken var inte upptrampad av alla boskapsjordarna som hade gått över den. Men själv satt han med handboken sträckt framför sig, och hästen under honom stod skälvande och badande i svett. När prosten hade ridit ner för bergen och kom hem till sin gård visste han inte mer om det var en dröm eller syn eller verklighet det som han hade sett. Men att det var en maning till honom att tänka på de arma djuren som var under vilddjursvälde, det förstod han. Och han predikade så väldeligen för dels på bönderna att han i hans tid bland alla vargar och björnar blev alla vargar och björnar utrotade här i socknen, fast de lär nog ha kommit tillbaka sedan han var borta. Här slutade Bernhard sin berättelse. Han fick mycket beröm från alla håll, och det tycktes vara en avgjord sak att han skulle få priset. De flesta ansåg nästan att det var synd om Clement att nödgas tävla honom. Men Clement började oförskräckt. Det var en dag då jag gick på Skansen utanför Stockholm och längtade hem, sa han. Och så berättade han om pysslingen som han hade friköpt för att han inte skulle bli satt i bur och begapad av människorna. Och han talade vidare om att knappt hade han utfört den goda gärningen förrän han hade blivit lönad för den. Han talade och talade, under det att åhörarnas häpnad blev allt större. Och när han äntligen kom till den kungliga lakejen och den granna boken hade alla fäbodjämtarna lagt ner sina handarbeten i knät och satt orörliga och stirrade på Klemen som hade fått uppleva så märkvärdiga händelser. Så snart Klemen hade slutat sa den äldsta fäbodjäntan att han skulle ha halsduken. Bernhard har bara berättat sånt som har hänt en annan. Men Klemen har själv varit med om en riktig saga, och det tycker jag är för mer. Detta höll alla med om. De såg på Klemen med helt andra ögon än förut, sedan de hade fått höra att han hade talat med kungen, och den lille spelmannen var rädd att visa hur stolt han kände sig. Men mitt
uppe i den stora lyckan hände det att någon frågade honom vad han hade gjort av pysslingen. Jag hann inte själv sätta ut en blå skål till honom, sa Klement, men jag bad lappgubben att göra det. Var han sedan har blivit av, det vet jag inte. Nappas hade Klement sagt detta, för en liten tallkotte kom farande och slog honom på näsan. Den kom inte från träden och ingen av människorna hade kastat den. Det var alldeles omöjligt att begripa var den kom ifrån. Aj, aj, Klement, sa fäbodjämtan. Det ser ut som om småfolket skulle höra på allt vad vi talar om. Ni borde nog inte ha lämnat åt någon annan att sätta ut den blåa skålen. Mossa, mossa på er, alla människobarnen. Nu sover vi.